Hej! Slita dig. Vad sa du? Du kan inte slita dig. Nej, jag kan inte slita mig. Jag vill fortfarande vara med. Är det okej eller? Ja. Du hittar mig där eller? Ja, du får släppa. Bra, tack. Tack så mycket. Tjena, tjena. Då kör vi. Tack. Tjena, tjena! Hoppas allting är under kontroll med er. Ja, ni kanske känner till att jag under 10 år gjorde en blogg, en helt vanlig skrivblogg på fotbollskanalen.se som var väldigt intensiv under ett flertal år som sen trappades ner något. Sen när jag slutade på fyran så valde jag att lägga ner bloggen ett tag. Det har gått ett kvartal här och sugen på åtminstone ha någonting som är hyggligt dagligt förutom Instagram och Twitter. Och det får bli den här vloggen då. Jag ska testa det och se hur det är och om man på något vis kan förmedla vad man tycker och tänker om saker i ljud och bild och inte bara i text just här. Jag ska försöka klippa skiten själv också och försöka få ihop det så gott det nu blir. Så det blir säkert inte superproffsigt i början, men det blir åtminstone det jag vill ha med, det vill säga lite åsikter och lite bilder. Idag också en otroligt speciell dag på det viset att Sverige spelar en fotbollslandskamp som är viktig. Det är ett VM-kval mot Vitryssland och det blir den första landskampen som jag inte jobbar med för TV4 på i stort sett evigheter. Det är lite wacko känsla. Men det ska ändå bli kul att bara åka dit och känna att man inte har någon press på sig att behöva producera någonting. Utan bara kolla på landskamp, samla lite intryck och till exempel få ihop någonting till den här premiärbloggen. Ni är varmt välkomna hit. Hoppas ni vill prenumerera. Det blir inlägg lite då och då. Definitivt inte dagligen, inte Jon Olsson direkt. Utan... Nej, jag känner för det helt enkelt. Jag hoppas ni också vill hänga med. Då sätter vi väl igång och hoppas på det bästa. Glöm inte att höra av er. Antingen här eller via Twitter @ekvalmedw. Jag kan också vara med Instagram @patrik_ekvalmedw. Hör av er dit om ni har åsikter och lite annat. Men kanske enklast just här på den här YouTube-kanalen. Nu är det väl ändå dags för någonting som är viktigt när man går på landskamp och ska jobba, välja rätt kläder. Ska vi ställa oss här precis vid ingången? Det är lite kaxigt, men vi överlever. Eller? Ja, då drar vi oss in. Hoppas att jag blir insläppt här också, inte bara med bilen. Jag tror att jag ska få bli det ändå, va? Hej alla glada! Vi är här igen, tjena! Har du specialkom? Jag har fått uppgifter att fråga om du har pressling. Ja, det har jag. Eller det har jag inte alls förresten. Jag har ett körkort. Nu kan vi titta på det så du ser att det är... Har inte du med dig? Nej, jag har inte det med mig, men du kan säga att det är jag i varje fall. Jag vet att du är du. Ja. Det var pressläget jag ville säga. Ah, okej, okay, men det har jag inte med mig. Nej, sorry. Men en bra fråga. Ja, jag vet. Det var därför jag ställde den. Jag kom in ändå. Tjena, tjena. Hej, hej. Hej, hej. Det var nätt och jämnt. Inte riktigt, men jag har inte visat ett presslägg på evigheter. Jag har något liggande någonstans hemma, men jag har inte använt det. Ja, det är lite tajtare. Rad 13, plats 9. Och det är ju då. Det är ju ändå framför mina före detta arbetskamrater. Det är ändå framför killarna. Det känns ju bra.
mixade zonen. Mm, här kommer det ekon. Vilka säger det att se det? Va? Enkla fyra hål. Ja. Mixade zonen gäller. Ja, så det är kul att se hur mina kollegor jobbar nu när de förväntas göra väldigt bra intervjuer. Tjena! Saknar mig. Ta en snygg du. Där är ju granen. Vad fan får du vara här på? Ja. Fast ni har ju saknat mig. Saknat mig eller? Jo, det gjorde jag faktiskt. Granen. Ja, vi kan ju säga vad vi vill om Vitryssland, men 4-0 är 4-0. Precis som mot Bulgarien så städade Jan Andersson undan motståndet enkelt och ja, det var inte smuts i något hörn egentligen. Får inte glömma att inget annat lag i den svenska gruppen har besegrat Vitryssland lika enkelt, alltså 4-0 som Sverige gjorde. Holland vann med 4-1, Frankrike spelade förvisso borta i Minsk men det blev 0-0 i den matchen. Så himla usla är de nog inte. Och det som genomsyras i det här svenska landslaget är ju massor av spelglädje. Det finns en spelidé som är extremt tydlig och det är väldigt uppenbart att alla har kul och tycker det här är roligt. Bara det gör ju att man smittas av någonting som gör att man går omkring med ett leende på läpparna när man ser det här laget. Jag tycker det är kul att se det här landslaget. Sen kanske inte de räcker hela vägen till ett VM-kval, men det byggs i varje fall någonting som jag tror på sikt kan bli väldigt bra. Också rätt kul med 30 000 på läktarna. Smart av förbundet att sänka priserna. Där spelarna har ju varit, tror jag, involverade. Vilket gav en ganska hygglig inramning mot ett motstånd som är relativt blekt. Ja, så blev det en kul första vloggdag. Många kollegor som ville snacka och skämta, givetvis. Free spins. Det skämtet som ligger nummer 1 på listan nu. Och många spelare faktiskt i landslaget som stannade en liten stund i mixzonen och bytte några ord. Det tyckte jag var kul. Och det var kul att göra det här också. Nu drar jag till Portugal och följer med landslaget där på mötet med Europamästarna. Med Ronaldo i spetsen på hans hemmaplan i Funchal på Madeira. Vi ses förhoppningsvis där med en ny vlogg. Ha det bra!